52-36 eller 52-39. Ben ska ut och segla och kollar båtvädret. Sannolikheten för att det ska blåsa 15 meter per sekund eller mer kuling är 20%. Så. Är större eller lika med 15 meter per sekund är 0,2. Det var den. I A då, frågan vilken är komplementhändelse? Och det måste vara sannolikheten att det är mindre än 15 meter per sekund. Och det ska vara 0,8. Bestäm sannolikheten för komplementhändelsen. Det har jag skrivit där redan. Och i B, det ska vara 0,8 eller 80%.